Hej på er! I det här avsnittet så tänkte jag visa hur man kan använda en kombination av ganska enkla flyttbara ackordläggningar och öppna strängar för att dels inom en given tonart kunna få lite fylliga, mer färgrika ackordläggningar, men också flytta vissa av de här greppen kromatiskt för att utforska gitarrhalsen och hitta sådana grepp och sådana klangar som man kanske inte annars skulle hitta. Häng med! Det jag gjorde nu var att spela diatoniska ackord från en E-dur-skala. Och jag behöll då hela tiden E- och B-strängen med i de här klangerna. Så jag har 3 dur-ackord. E, A och B. På E-ackordet så blir det inte någon extra färgning tack vare de öppna strängarna, men det låter ändå liksom fylligt. Som ni är vana vid att spela ett E. Flyttar man upp här. E-strängen bidrar inte så mycket med karaktär. Det är bara en dubblad kvint. Men tonen B kan man räkna då. Man räknar E-durs toner från A, eftersom det är det ackordet vi spelar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Där är tonen B, så det blir ett add-9, ett A-add-9. Sen har vi över B-ackordet. B-strängen gör det egentligen bara fylligare, det bidrar inte med någon extra färgning. Men däremot E-strängen kan man då räkna intervallerna till från B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Alltså ett B-add-11. Så på de 4 resterande skalstegen så spelar jag ett moll-7-grepp som ser ut så här. Och över fis-moll då så blir det ett fis-moll 11. Med giss i basen så kan man se det som ett giss moll 7 plus 5. Tack vare E-strängen där. Men jag ser det snarare som ett E-add-9 med giss i basen. Det känns som ett genomgångsackord som till exempel gärna går upp dit. Eller ner dit. Med cis i basen så blir det ett cis-moll 7. Man har egentligen bara dubblat tersen och 7an. Så det blir ingen extra färgning, men det låter ändå fylligare än att bara spela så här. När man får med. Det låter nästan lite, kan nästan dra lite åt det 12-strängade hållet fast man har dubblade toner. Sen det här ser jag också som ett B-dur eller B-add-9 och add-11 faktiskt med diss i basen, för det känns också liksom ett genomgångsackord som gärna leder dit eller ner hit. Nu tänkte jag att vi ska hålla oss till de 4 tunnaste strängarna. Vi ska ha lös E-sträng och ska vi spela en sus-2-klang på D, G och B-strängarna som ser ut så här. Då ska vi flytta den kromatiskt och addera E-strängen för att få olika voicings. Sus2 är bra som en utgångspunkt för att det ger oss varken en tydlig dur eller moll i och med just den sus. Sen kanske vi får det förr eller senare via E-strängen. Och det är inte heller någon tydlig att det är varken liten eller stor 7. Så det är ganska neutralt och bra på det viset. Vi testar och då kommer det bli så att när man börjar med F här så blir E-strängen maj 7. Sen kommer vi flytta upp vårt grepp, vilket innebär att tonen E hela tiden går kromatiskt ner i vilken funktion det får. Ni kommer märka. E1 blir maj 7. Så det skulle kunna fungera som ett F-maj 9 eller F-moll maj minus 9 om det är någon som lägger malte. Eller dur maj 9. Flyttar man upp hit till fis som grundton så är det den lilla 7:an.
som funktionen för E blir liten 7. Och det skulle kunna funka som både ett dominant 9 och ett moll 9 beroende på sammanhang. Eller med G som grundton så får vi 6:an. Med Gis, den där blir väldigt dissonant med plus 5:an. Det är inget som jag använder särskilt ofta. Med A så har vi dubblat kvinten bara, det här är fint också. Men man får ingen extra färgning. Med Bess så blir det den höjda kvarten eller plus 11 som det ofta kallas. Vilket ger oss lite lydisk karaktär. Eller med C-basen kanske blir det något av ett C7 ad 11 skulle jag kalla det. Istället för C11 då man ofta antar att tersen inte finns med så finns här både tersen och kvarten med. Snyggt tycker jag. Sen den här med B. Då har vi ju grunden är en sus2 men vi får också kvarten här så det blir som ett sus2, sus4. 2 liksom förhållningar. Men lägger man här ytterligare en annan baston A till exempel så får vi ett A6-9 för att vi får 6:an här. 6:an här och 9:an här. Sen har vi grundton, ters och kvint. Men vi får också en annan omvändning av E6-9. Så E6-9 om vi lägger E i basen. Lägger man cis i basen, ni märker vilka variationer som finns. Så blir det ett cis-moll 11. Man har grundton, ters, dubblad grundton, 7 och 11. Snyggt också. Här får man ett C-ad 9 eller möjligtvis ett A-moll 11. Här har vi ett cis-moll ad 9. Eller med A i basen ett A-maj plus 11. Eller ett E-maj 13. Tack för 13-tonen här. Ni märker att det finns mycket olika sätt att använda det här. Jag ska visa några till där ni bara kommer se ackordsnamnet på skärmen så att det inte blir en alldeles för lång video. Testa de här. Ja, sådär. Det kanske jag inte skulle använda så ofta. Däremot den här. Med E i basen, den här är väldigt fin tycker jag. E-moll ad 9. Eller med G i basen. Lite Pink Floyd-aktigt. Snyggt också. Här kan man faktiskt använda både dur och mollters på toppen. För det blir som ett litet neutralt 7-ackord kan man säga. Eftersom det saknar ters. Också tveksamt va? Inte jättesnyggt. Den här kan man använda både med dur och moll. Nja, kanske. Eller? Det finns massa sätt. Sen vi landar vi på den här igen. Med båda öppna strängar. Det var ju samma som vi började. Jag skulle kunna fortsätta med ett gäng andra grepp här också. Men som ni märker, så länge man hittar någonting som ligger bra för handen så kan man försöka hitta olika bastoner som funkar till. Och det blir ofta väldigt snyggt med den lösa strängen som på något sätt ger lite andra övertoner som jag verkligen gillar. Hoppas att det här känns användbart och att vi ses snart igen. Ciao!